Papa 9, Hotel Alfa Lima. Ja, verkligen full fart på kortvågsbanden. Så kul! Ja, i den här filmen tänkte jag att vi skulle prata lite grann om portabel amatörradio. Ja, det är ju verkligen ingen surprise för dig som brukar följa kanalen. Vi ska titta lite närmare på min nya installation i bilen. Jag har nämligen stoppat in JC 891 med ett nytt fäste. Och vi ska prata om ett nytt typ av område i Pota, Sverige, nämligen kulturreservat. Ja, det har funnits ett bra tag i Pota internationellt, men nu inför vi detta också i Sverige. Jag tänker också att vi ska prata lite grann om varför portabel amatörradio är så bra när det gäller att utveckla sin kompetens som radioamatör. Varmt välkommen till SM6 YSONair. Mitt namn är Mattias. Nu kör vi igång. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover. I Sverige så finns det 51 stycken olika kulturreservat och 38 av dem är beslutade utav Länsstyrelsen. Och det är den lägsta beslutsnivå som vi har i Pota i Sverige, så att fungera med de internationella reglerna. Och vi kör nu igång med de här kulturreservaten i Pota och alla finns registrerade, så det är bara att köra igång. Och det är riktigt trevligt med kulturreservat för de är oftast väldigt lättillkomliga. Kanske till och med finns en parkeringsplats mitt i området så du kan aktivera ifrån bilen som jag tänker göra nu. Ja, det finns intressanta att titta på. Det finns kanske kaféer i närheten och så vidare och en riktigt trevlig miljö förstås. Och jag befinner mig här vid Mortagården i Onsala och Mortagården är en gammal sjökaptensgård som är då ett kulturreservat och har varit där sedan 2003. Och det finns nu då i Pota som ett Pota-område och faktiskt alldeles i närheten utav våran klubb Kungsbacka radioamatörer SK6KU, bara ett stenkast härifrån. Och det jag tror är riktigt bra med kulturreservat, det är att det är väldigt lätt att samtala med människor man möter här om just amatörradio. Jag tänker nu om de har någon slags aktivitet här, kanske hembygdsförening, något annat, föreningsliv. Ja, varför då inte ta med sig amatörradioprylarna ut, sätta upp den och visa våran fantastiska hobby för människor så att de också blir bitna utav våran hobby. Bara inom några få veckor så kommer Sveriges första bok om portabel amatörradio ut på marknaden. Och den heter En guide till aktiveringar och portabeläventyr i naturen. Och den är tänkt att hjälpa dig att komma igång helt enkelt. Att börja aktivera olika naturreservat och kulturreservat här som på Mortagården till exempel. Och när jag skulle börja med att aktivera naturreservat i Sverige så var det väldigt svårt att läsa sig till de här olika reglerna som gällde. Hur man laddar upp sin logg, vilka områden gäller och så vidare. Och det försöker jag nu att samla den här boken som avhandlar både Pota, WWFF, SMFF, SMSS, SOTA och det nya Park. Allting för att göra det lättare för dig att komma igång med portabel amatörradio. Ja, det blir väldigt roligt när man kommer ut och använder olika program. Och jag beskriver också hur man kan kombinera de här på olika sätt. Jag ger dig tips om hur du kan tänka kring en utrustning, val av utrustning, antenner, också batteri och så vidare. Ja, det ska bli riktigt spännande att se hur den här boken kan hjälpa dig att bli aktiv som portabel radioamatör. Ja, jag kommer hojta till här på kanalen när den är redo för tryckning och när du kan köpa den. Den kommer också att finnas både som tryckbok och som e-bok. Portabel amatörradio i handen inom bara några få veckor. Pota i Sverige har verkligen utvecklats i rask takt under 2026. Det finns nu över 2000 Pota-områden registrerade i Sverige och vi har infört en rad olika nya typer av områden. Och alla de följer givetvis Potas internationella regler såklart. Och det handlar om naturvårdsområden, vandringsleder, fornminnen och inte minst också världsarv, till exempel som Grimeton eller södra Ölands odlingslandskap. Men nu har vi också kulturreservat och som på Potaspråk kallas för National Heritage Area. Och så bakom här, hemma i Onsala, så har vi en sjökaptensgård som är en del utav kulturreservatet här på Onsalahalvön. Ja, vad är då ett kulturreservat?
Ja, jag läser här att ett kulturreservat är ett område som skyddas för att bevara ett kulturhistoriskt värdefullt landskap. Där både kulturmiljöer och traditionella bruksmetoder vårdas. Och skyddet kan omfatta historiska byggnader, odlingslandskap, fornlämningar och andra spår och människors verksamhet. Med målet att bevara och levandegöra kulturarvet för framtida generationer i Sverige. Och det är ju riktigt trevligt att det finns sådana här platser. Och ja, här i Onsala har vi då den här Sjökaptensgården. Men inte så långt ifrån här så har vi faktiskt Äskultsby som kanske är mer känt i Sverige. Och jämte Äskult har vi också Lilla Äskult. Så inom bara ett kort avstånd så har vi faktiskt här 3 stycken olika kulturreservat. Riktigt trevligt. Och ja, det är verkligen levande miljö här. De här gårdarna är igång. Det är full verksamhet här på Kaptensgården. Inte minst i Äskult där det pågår en rad olika spännande aktiviteter. Här har vi levande djur och ett fantastiskt område. Och ja, de här gårdarna här är ju från 1700-talet och uppe på Äskult har de ju betydligt äldre arv med sig och än mer historiskt. Och riktigt kul att vi nu som radioamatörer kan be oss ut och aktivera de här. Och viktigt att tänka på då är förstås att man uppträder och sätter upp antenner på med största försiktighet och respekt för de andra som är här och för reglerna som gäller på området förstås. Ja, jag tror verkligen att portabel amatörradio är ett riktigt bra sätt att utvecklas som radioamatör. Att verkligen lära sig hantverket, att bli en duktig operatör, att förstå sig på sin radio, att göra inställningar som verkligen fungerar när det är svårt att komma fram, när man behöver ha lite kanske vassare ljud och inte bara köra liksom broadcasting utan få till ett ljud som verkligen tränger igenom under svåra förhållanden, att man lär sig använda filter, att man lär sig att få upp en antenn på bra många olika sätt beroende på hur omgivningen ser ut. Och lär sig också för- och nackdelar med olika antennuppsättningar. Hur det fungerar till exempel med ett inverterat V eller inverterat L och så vidare. Och hur det får då en påverkan på signalen helt enkelt och vad det innebär. Ja, vågbredning är ju faktiskt någonting som är riktigt kul men också kräver både att man läser på men också att prova det verkligheten så man får riktig förståelse. Ja, jag tycker ju nog vågutbredning är bland det mest intressanta, givande och klurigaste i hobbyn. Och det får man verkligen lära sig när man är ute portabelt. Och ja, det handlar om att veta var man ska någonstans. Vilket frekvensband jag är, vilken tid på dygnet. Och under mina 10 år i Försvarsmakten så fick man verkligen lära sig skillnaden mellan att köra horisontellt och köra vertikalt. Vad innebär det till exempel att köra runt, som i vårt fall, 28 MHz vertikalt mot horisontellt? Hur påverkar det? Hur mycket blir dämpningen? Ja, den blir faktiskt ganska stor. Att prova olika sätt och veta om jag nu inte ska nå så långt, hur ska jag sätta upp min antenn för att få det bästa möjliga utfallet? Ja, för ibland vill man inte nå så långt och till exempel när jag kör portabelt som i Pota, Wolfram Fauna och så vidare så vill jag ju kanske inte nå längre än Europa för att få så många kontakter som möjligt. Ja, det är verkligen ett hantverk det här med amatörradio. Det är verkligen en del av den professionella hobbyn. Och jag vill nog påstå att vara ute portabelt gör att du verkligen lär dig riktigt mycket om hobbyn. Ja, portabel amatörradio handlar verkligen om att gå från teori till praktik. Och ja, det finns inget bättre än att ge sig ut här i terränglådan och försöka hitta en så bra stationsplats som möjligt. Ja, för hemma så kan du allting om din antennuppsättning. Du kan allting om dina kablar, hur det påverkas med RF och så vidare. Och du vet hur långt du kommer med din 2 meters antenn och så vidare. Men när man ger sig ut portabelt så gäller det verkligen att man lär känna terrängen. Hittar en så bra stationplats som möjligt för att nå dit man vill och så vidare. Ja, jag uppmuntrar dig verkligen att gå från teori och praktik och ge dig ut där till exempel till ett kulturreservat och aktivera så kommer du absolut att njuta och lära dig ännu mer om hobbyn. I början på sommaren så gjorde jag en film om min portabla setup. Hur jag har installerat kortvågsantenn, VHF-antenn och dragit kablar och så vidare.
Och nu har jag också utvecklat mitt Lido-fäste genom en mycket spännande överdel som jag nu tänkte visa. Där man kan kombinera 2 stycken olika huvuden och 2 mikrofoner samtidigt, så häng med här. Ja, här är det full fart på kortvågen, riktigt härligt. Och här ser ni mitt nya fäste från Lido. Jag visade i den förra filmen hur jag har dragit kablarna och satt den här flexibla armen. Och då hade jag också då FTM 500 på huvudet här. Men nu har jag skaffat den här överdelen som är en platta med 2 olika fästen, eller med 3 olika fästen. Ner till här så är det ett dubbelt mikrofonfäste. Och som man då enkelt kan ta i och ta ur mikrofonen. Kunde kanske varit lite djupare kanske. Men funkar bra. Och här är då huvuden för, eller skruvar för Yaesu, FTM och 891. Finns förstås andra uppsättningar hos Lido förstås. Och här nere har jag då min 891 och här uppe har jag då 500. Och ja, den här är ju lite flexibel, den här armen. Det finns ju sådana armar som är rigid liksom. Men jag var lite osäker på om jag skulle få plats med det i min bil som är inte så stor. Så jag valde den här lösningen. Och ja, lite kanske ostadig men inte farligt. Skakar inte jättemycket när man inte kör tycker jag. Utan jag tycker det fungerar faktiskt helt okej. Men det beror lite grann på själv vilka krav man har förstås. Men jag tycker den här uppsättningen blev riktigt trevlig. Väldigt enkel att jobba med. Och man kan ju då höja och sänka och skruva och ha sig. Så att det är ju riktigt trevligt att ha den uppsättningen när man då till exempel ska aktivera POTA från en bil. Och varför inte köra omkring och mysa lite grann och ha koll på frekvenserna. Ja, vi får väl ta och prova setupen här att den verkligen fungerar på en aktivering. Så vi kör igång och jag loggar ju här med Hand 2K Portable Logger. Och i den nya boken om portabla amatörer så kommer det finnas med en hel del om hur man på ett effektivt och bra sätt loggar sina aktiveringar. Lite tips och tricks där. Men vi tar och spottar oss och ser vi om vi kan få någon fart på banden här. Och den är ju väldigt enkel att stämma av ATASen här, inga problem. Så, self-spotting ja, QRV. Och då ska väl spotten vara iväg. CQ POTA, CQ från Fauna. This is Sierra Mike 6 Papa Oscar Tango Alpha, CQ POTA. Park to park, park to park. Park to park, go ahead. Delta Tango Portable, Echo Alpha 2, Delta Tango Stroke Portable. Echo Alpha 2, Delta Tango. Hi Manuel, great to hear you. You're 5757 over. Yeah, Stroke Portable, Stroke Portable. Echo Alpha 2, Delta Tango Portable. You're 5555. I am in Echo Sierra 1144, Echo Sierra 1144, and Echo Sierra 2067, Echo Sierra 2067. See yourself? Thank you so much. Echo Sierra 1144 and Echo Sierra 2067. And you're portable. Thank you. Great to hear you. My park number is Sierra Echo 2159. Sierra Echo 2159 over. Ja, nu är det dags att byta till 40 meter och fortsätta aktiveringen. Men jag måste ju säga att det här Lido-fästet gör det verkligen smidigt att jobba när man sitter i bilen. Jag tycker den flexibla armen gör det bra när man har med sig passagerare. Fästet för 2 mikrofoner, tummen upp. Smidigt att få plats båda huvudena så här och kunna vrida dem och ställa in lite grann hur man vill faktiskt. Väldigt enkelt att ändra sig när man har med sig medpassagerare. Riktigt smidigt när man aktiverar ifrån bilen så här. Tack så mycket för att du tittade. Glöm inte gilla, följ, klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som går ut till 40 meter och fortsätter aktivera. Ha det gott! November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.